Logistik. Logistikpodden. Du lyssnar på Logistikpodden, förhoppningsvis än en gång. Är det första gången du hittar hit så säger jag välkommen till dig som är ny lyssnare. Jag intervjuar ju logistikbranschens kändisar, de som är eller de som borde bli. Och Idag sitter jag med en som definitivt är. Mitt emot mig sitter eh, faktiskt just nu en lärarkollega på Chalmers, men det är inte där han egentligen har sin hemvist och det är inte där han har blivit en av branschens kändisar tror jag, utan det är eh, genom sitt eh, långa engagemang inom eh, internationella transporter. Eh, jag säger välkommen till Lars Gren. Tack så mycket. Vem är du? Ja, eh, Lars Gren, 61, eh, göteborgare, eh, bor på Åvelund, eh, familj och barn, eh, utflugna nu får man väl nästan säga. Eh, intressen, eh, ja, transport och logistik naturligtvis, det har jag ju varit i hela mitt liv sedan jag var 19 år. Men också eh, sport och idrott, eh, resor, mat och dryck. Intresserad av samhället i stort. Och så är jag samlare. Samlare? Ja, jag samlar på saker att sätta på i min bucketlist. ja vad roligt. Ja. Saker som små och stora som jag har missat i livet kanske, eller som jag har gjort och som jag skulle vilja göra om. Nu kan du kryssa av logistikpodden då. Ja, nu kan kryssa av den. Från en, snart, om en ja. timme så är vi färdiga. Ja, vad roligt, vad står det på den listan? Ja, det står besök på Dramaten bland annat. Mm. Eh, den senaste jag bockade av var i somras, vi eh, vandrade i Alperna. Eh, fantastisk upplevelse. Eh, och så är det några platser på eh, jorden som jag gärna skulle vilja besöka. Jag några saker till som jag skulle vilja göra men eh, ja, de finns där. Får vi se om vi kan bocka av dem så småningom. Skulle du bli eh, rymdturist om du hade råd och tid och kunde? Nej, jag är, jag är höjdrädd. Jag håller mig på vattnet eller land. För snart kan man ju köpa sådana här kommersiella eh, rymdresor. Det ja. kan man väl redan, men Elon Musk vill ju tjäna pengar på det. Ja, ja, ja visst. Mm. Skulle du åka? Jag blir åksjuk och det är ingenting för åksjuka har jag förstått. Eh, tyngdlöshet, det, det är ganska jobbigt om man blir åksjuk. Jag blir sjösjuk på sånt här parkeringsdäck som flyter här nere i Göteborg. Så att, eh, det, jag är inte en, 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 en sjöperson. Då, så. Eh, men det kanske du är? Ja, min far var ju sjöman faktiskt, så att, det har jag väl lite grann därifrån. Men någon, någon jättesjöperson sjöperson jag har inte. har äger båt och har haft båt lång tid. Jobbat på stenarna i yngre dagar på sommaren och sommarjobbat där. Så att, Då är du betydligt mer sjöperson än typ 99% av alla andra. Ja, och det är jag nog. med. Jag, jag har ingen nautisk utbildning eller, jag har inte gått på sjön när man säger så. Men det har blivit, min, det har blivit mitt arbetsfält ändå. Precis och Det ska bli lite intressant att höra mer om. för Går man in och tittar på din LinkedIn-sida så finns det en lång lista av saker du har gjort. och Googlar man så ser man också att det, det, du har varit med om ganska mycket. Var vill du börja någonstans? Ja, man kanske ska börja där det började. Uppväxten lite grann mitt emot Skandiahamnen på andra sidan älven. Faktiskt, jag fick se containerkranarna väldigt tidigt i mitt liv. Och sen färgades hela ungdomen utav egentligen idrott och sport. och hade tur att hamna i en eh, grannfamilj som var väldigt framgångsrika på den fronten. Så det blev mycket fotboll, ishockey och handboll och ganska lite skola faktiskt. Eh, och så var hela min uppväxt. Eh, gymnasiet gjorde jag på Majorna, just gymnasium. Och gjorde jag på 11.6 6 i Göteborg för att spela mycket fotboll. Du, du höll dig inom, inom en radie från Vallgraven som var ganska kort? Ja, ganska, ja. Alltså faktum är att när jag skulle åka till lumpen, vi skulle rycka in en måndag, så vi var jag tvungen att provköra på söndagen, för jag hade aldrig varit borta vid SKF. Man skäms ju att säga det. Ja, men det är, det är fortfarande svårt att köra borta. Jag, jag förstår dig precis. Ja, okay. Gamlestaden, ja. ni som trafikplanerar där, eh, ja. ni måste ta hela piller. För ja, så det, är det. Ja. det där är, det är väldigt, väldigt svårt. Ja, ja så är det. Ja. Så är det. Mm. Ja, och sen efter lumpen så ändrades allting genom ett telefonsamtal, eh, märkligt nog. Det var en person som han ringde och utgav sig för att vara granne till min företagsekonomilärare i skolan. och Då sa han eh, att han var vd för ett litet chefsmäkleri. Och, och de sökte en påläggskalv och skulle möjligtvis kunna tänka mig det. Och då tog jag ner till Packhusplatsen och... Eh, när jag på, klev... påläggskalv. Jaha, påläggskalv? Ja, påläggskalv. Ja, var det det de sökte? Ja, det var det faktiskt. Han uttryckte det på det viset. Ja, vad roligt. Ja. Och jag åkte dit ner i aktionsplatsen och när jag öppnade dörren så var det så att öppna dörren till en sån här gammaldags tidningsredaktion. Alltså det, var, det, var, det var smattrande telexremsor och det var, det var liksom Tokyo, Buenos Aires och Montreal i luften och jag såg att det var jättemassa aktivitet och händelser. Så, så jag fastnade med en gång. Och det blev ju att klarera fartyg då och importdokumentation och det blev sjötullen och alla de här lite enklare sakerna. Och så blev det väldigt mycket att jobba med ett litet rederi som ingen ville ta i riktigt. Det vill säga på ett japanskt rederi som heter NUK Nippon Juicen Kaisha. Det var väldigt besvärligt rederi att jobba med. De hade märkliga rutiner. Så det, det, det hamnade liksom hos mig. N när var detta? Vilket år? Ja, då är vi... Eh, jag skäms ju för att säga det, nästa, men då är vi 76. så glömmer det aldrig. Första september 76 var det jag började den här branschen. Men det var då Japan verkligen accelererade ekonomin ja. eh, under 70-talet. Och Toyota och allt detta. Så det kom igång då. Och det var ja. en enorm maskin som startades upp. Helt rätt. Mm. Och, eh, det blev det här japanska företaget och det var väl lite grann kärlek från första ögonkastet. Och jag tyckte om dem och de tyckte nog om mig. Och jag fick snart komma ner till Hamburg och göra lite provveckor där nere. Och det var ju som att åka till månen för mig. och Det var fantastiskt den här hamnen så, var så stor och imponerande. Och jag kom tillbaka och eh, då hade bolaget köpts. Hamnade, det här bolaget tillhörde Wilson, den fina Wilson-gruppen på den tiden. och Då hade man köpts av eh, Bilspedition. Men då fick jag chansen och kanske sökte mig själv att åka till USA, New York, och jobbade med samlastning och sjöspedition. Men in, och då, inom den koncernen då? Ja, inom den koncernen ja. Och, eh, alltså det var ju som att åka till ett helt annan eh, planet. Och att det där det hade jag en personlig utveckling som nog var ganska eh, extrem. Och, eh, du, bodde New York. du bodde i New York då eller? Jag bodde i New York, ja. Mm. Jag bodde i, ja. Jag bodde där på Manhattan och, och levde ett eh, fantastiskt liv. Jobbade hårt på dagarna och, och festade stort på, på kvällar och helger mm. och sådär. Det var, det var en underbar tid på många sätt. Men det här var 70-talet också, eller? Ja, det var slutet av 70-talet. Det var ju då typ Studio 54 och alla de här i New York. Alltså disco, discoåren. Ja, ja, ja. Var du med i den ja, svängen? Ja, ja, jag var där utanför. Jag stod där tre gånger och blev nekad alla tre gångerna. Uh -huh. Och så fjärde gången så sa jag till kompisarna, nu, nu tar vi, klär vi ut oss som fågelskrämmor och så tar vi en bil och så kör vi rakt framför Studio 54 så går vi rak, rakt in. Mm. Och, och tänka att det funkade. Va? Så att när, vi kom, när vi kom ut ur bilen där så står han, stiv på den där vattenpumpen och så pekar han på vår taxi. Mm. Och så uh, lyfter jag upp fyra fingrar och så säger han bara, I'm right in. Och det gjorde vi alltså in i den här tunneln och in i den här makalösa, Mokka lösa Studio 54, och det var ett minne för livet naturligtvis. Ja, herregud. Du har ju sett filmen, inte jag? Ja. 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 Stämmer det? Ja, det är stämmer. Ja. Väldigt mycket stämmer där inne. Ja, det verkar ha varit en väldigt galen tid. Discon kom ju då. Ja, den kom då. Ja. Så då har jag sett det har ju den Night Life ja. och sådär. Jag antar att det inte finns bilder från den tiden. Nej, det finns inga bilder. <laughs> Tyvärr det inte fanns internet på den tiden. <laughs> ja, Instagram hade haft kul på Studio 54. Säkert. Ja, de hade haft en ja. dag. Ja, vad roligt. Jag har aldrig träffat någon som har varit där innan. Okay. Ja, vad kul. Ja, okay. ja. Mm. Ja, och så var det då retur till Sverige och då eh, var det så märkligt att efter något år eller ett par då jobbandes med det här japanska rederiet som agent så var det en bispedition eh, och det är Rokad i bispedition och eh, man kom till mig och frågade om jag kunde bli vd. Och det var ju helt otroligt för jag var 29 år och det eh, var helt makalöst. Men jag tänkte att jag får ju ta chansen och, och, och det gjorde jag och, och eh, jag jobbade ett år så ögonen blödde och eh, Gick till min styrelseordförande och sa upp mig. Och lämnade in min avskedsansökan och sa att nu är det slut. Det här var det värsta jag varit med om. Jag har små hemma och jag jobbar dygnet runt. Och jag har blivit ordförande i Västra Frölunda som är en fotbollsförening och vi har gått och begärt Allsvenskan och jag, jag knäcker mig. Um, ja, då, då sa han så här till mig, En lille Lars, så han, du kan inte ha ett år i ditt cv som vd. Du måste minst ha tre. Och så gick vi ut på kvällen och så åt vi middag och det blev säkert på par glas vin också. <laughs> och, så, och Så övertalade han mig. Och så körde jag i 20 år till. Det blev, det blev 21 år i vd, olika vd-skepnader. Vad, vad, vd? alltså, vad var ditt område då? Ja, det var Wilson Shipping, det var ett rederiagenturföretag som mm. växte väldigt kraftigt och hade en väldig framgång. Och vi var, många av oss var i samma ålder, så det var liksom uh, work hard and play hard. Mm. Uh, så det var en härlig, härlig tid. Mm. Uh, men eh, Bilspecion växte ju och det känner ju du till och inte annat. Och, eh, de började köpa rederier och de köpte trans över Oström så det blev konflikt av intresse. Jag fick uppdraget utav chefen på den tiden, då, eller koncernchefen, att sälja bolaget och då hittade jag en holländsk ägare. Eh, ny ägare. Eh, men i samband med det så kom japanerna till mig och frågade om att jag ville bli anställd i det japanska företaget som deras första icke-japan som, ja, en titel som kallades för resident representative. Och det, hade de aldrig det var haft. samma japanska rederi som japanska du hade redori. jobbat med från dag ett då. Just det. Mm. Och, ja, det kändes ju att det var så hedrande så att det ville jag hoppa på. Och då är vi inne på tidigt 90-tal. Mm. Och sen under en 8-10-årsperiod så byggde jag, fick jag förmånen att bygga upp den svenska organisationen och så småningom den skandinaviska organisationen. för Jag tyckte att Sverige var för lite, alltså när vi skulle brottas med Tyskland och England och Frankrike och sådär så var Sverige för lite, vi måste se det i ett skandinaviskt perspektiv. Det tycker jag fortfarande idag i många fall att vi ska försöka göra. Vi kopplade också på Baltikum lite grann så alltså vi fick ett Scan Baltic Region. När du säger bygger upp, var en, det terminalverksamhet? Ja, det var organisationen som sådan, mm. så det var en, en sälj och marknadsorganisation, och väldigt marknadsorienterad på den tiden, som sålde då containertransporter och också logistiktjänster. för Precis som många företag idag, vi kommer väl till det lite senare, så, så ville man inte bara vara rederi, utan man ville också då gå in i hela värdekedjan ju um, där pengarna finns. ju där pengarna finns. Mm. Så att, uh, jag tror att jag myntade en gång på 80-talet uh, um, begreppet att uh, rederierna blir uh, reditörer och uh, speditörerna blir spederier. Och, och så har det det blivit, blivit tycker jag. Mm. Men vi kan återkomma till det senare. Det är, en, en, det är ett bra citat, tycker ja. jag. Ja, mm. um, ja och uh, som sagt var... Uh, um, då gick det och till slut så kom jag japanerna till mig och upptäckte väl att jag hade inte någon utbildning så det här går ju inte utan du måste ju få en akademisk utbildning också Lars. Och det är klart att det, det var ju tilltalande och jag fick förmånen då att ta en MBA på Handelshögskolan i Stockholm. Och var där uppe i var femte vecka i ett par år och det var en fantastisk tid, ett jättefint nytt nätverk och massa nya kunskaper och kompetenser och eh, väldigt väldigt roligt. För att sedan då efter, efter den eh, resan bli erbjuden att komma över till London eh, och ta över Europaansvaret för NJKs verksamhet. Att jag åkte över på 2000-talet och eh, 2000-talet eh, tillsammans med familjen och eh, försökte ta tag i det. Och det var ju ett jättestor, jättestort jobb, jättestor roll, men det var helt underbart. Jag blev pratar ansvar... man shipping i Europa så är väl London epicentrum? Ja, det... Ändå för, för, för var pengarna finns? Ja, det får man nog säga. Det, det, är där, det, det, det är inte där, det är väl Rotterdam då kanske, som är som centrum för godset, men just pengarna, det ligger ju i London. Ja, det får man nog säga. Ja. Och, och alla de historiska institutionerna inom den maritima delen, är ju fortfarande liksom, nedpolad i London på något mm, vis. Mm. Och, och Japanerna har ju sitt absoluta säte i Europa i, i London. Men hur, hur, hur stor verksamhet pratar vi om här? Alltså, hur, hur mäter man storlek? För det första? Är det i volymer eller i antal? Ja, antal sajt, eller? Det är en bra fråga faktiskt. för att Jag kan inte sätta någon direkt siffra på det, men omsättningen i den här sammanhangen är ju väldigt, väldigt stora. Det blir ju oerhört stora siffror. Mm. Eh, det jag kommer ihåg bäst var ju att jag var i eh, Tokyo och presenterade vårt första resultat eh, 2001. Då, var, eh, då hade vi förlorat ungefär 40 miljoner dollar. Eh, och sen kom jag tillbaka två år efteråt och fick lov att visa en vinst på 130 miljoner dollar. Mm. Så, så det det visar ju den här, och det hade ju naturligtvis inte att göra någonting med min insats, utan det var ju den här, den här cykeln som shipping är utsatt för, va? Alltså, mm. alltså, där man snabbt går neråt eller också lika snabbt kan gå uppåt. Då. Så det, det var, men det var ju en väldigt, väldigt stor verksamhet och det var ett antal hundra personer anställda naturligtvis. Det var väl under den tiden som man började se Asien som Europas verkstad? Ja, det som hände, framförallt det som hände var ju att Kina då i 2000-2001 kom med i WTO och då började de liksom gå på alla cylindrarna. Så det var ju en enorm tillväxt här. Så att vi kunde ju inte få fartyg tillräckligt. Och när vi fick då nya fartyg så skulle vi då kriga med den amerikanska organisationen att ska de sättas på Transpacific eller ska de sätta på Asia Europe och vad ger det mest pengar och så vidare. Mm. Men, så... Vilka, var gav du mest pengar? Ja, det gav mest pengar på Europa. Mm. Så vi fick fartygen, men det var en strid på kniven internt. Men det var sin alltid i andra änden? Alltid. Mm. Mm. Så jag var ju ansvarig för trafiken från Asien till Europa då, och från Europa till USA och intra-europeiska verksamheten. Så att, det, blev en väldigt, det blev en fantastisk resa. Och 2006 då kom jag hem till Sverige, eh, tar familjen med mig hem och eh, då blir jag ansvarig för NIKs alla verksamheter i eh, Skandinavien. Inte bara linjedelen utan även logistikdelen då. Och eh, då bygger vi ett distributionscentral ute på Arendal för eh, japanska kunder som Panasonic och Hitachi och Yamaha eh, som då har sitt regionala eh, lager och distribution därifrån. Eh, och det hade jag inte eh, Alltså contract Logistics var något nytt för mig, så det var, det var jättespännande. Och samtidigt som jag då kunde vara, titta på, på linjedelen så kunde jag då få, få även den andra delen i mig. Hade ni, hade ni egna fordon? Nej, Nej. Vi, hade bara egna, vi hade egna anställda och egen lagverksamhet och egen terminal här ute, men vi köpte in från tredje part och distributionen. Mm. Men ni sålde dörr-dörr då? Ja, vi. gjorde vi. Mm. Det gjorde vi. Så det blev lite av the last mile också då som, som kom in där mm. eh, i den bilden. Även first mile, hade ni export från Sverige till Asien? Ja, det hade vi också, mm. så det blev båda delarna. Mm. Um. Och sen på det så gjorde jag eh, två år eh, där jag jobbade väldigt mycket med hållbarhet. Eh, jag rapporterade till Londonstyrelsen eh, och eh, jobbade mycket med eh, benchmarking. Eh, NIK var väldigt duktiga på det som man kallar för Corporate Social Responsibility. Mm. Eh, och jag fick gå och åka runt och eh, träffa koncernstaberna då på eh, har &amp. och Volvo, Ikea och Nokia och Och Det blev jätteintressant för då var det var inte det här med att man skulle sälja sina tjänster nödvändigtvis utan det var det mer liksom värdegemenskap. Va? Har, har vi någon gemensam värdegrund och ni? har ni era svårigheter någonstans? Kan vi, kan vi liksom utbyta erfarenheter och kan vi hjälpa varandra? Och Det blev liksom en, en ny dimension på sälj som jag uppskattade väldigt mycket och som mm. jag eh, naturligtvis senare också har insett att det, så skulle man jobbat eh, kanske lite tidigare och så jobbar många företag idag och det, det är ju lite annorlunda. från mm, Mer relationer? Mycket mer. Ja. Mm. Och eh, runt den finansiella krisen då så beslutade NUK och jag att eh, nu skiljs vi efter 33 år och det kändes väldigt bra. Och jag satte upp min egen konsultlåda och levererade då utbildningstjänster till att börja med till, till NUK. Och, och i den konsultlådan är jag idag. Så att, mm. är min, är jag har, min jag har en reflektion nu, jag börjar närma mig 100 personer som jag har träffat i, i podden. Om man räknar med alla panelgäster och sånt. Och rent subjektivt, men när jag, när jag lyssnar på alla dessa fantastiska historier, så inser jag att en stor majoritet tror jag, av alla dessa personerna eh, gjorde ett antal val och det hände en massa spännande saker tack vare finanskrisen 2007-2008. Eh, eftersom man blev tvungen att flytta på sig eller företag omstrukturerades och så vidare. Uh, och det tycker jag, jag har aldrig tänkt på det så, men det är en, en sån disruptiv tid. Den är disruptiv på ett negativt sätt kan man tycka, men den är också möjliggörare mm. för en massa olika saker. Mm. Uh, där man helt plötsligt blir tvingas rita om kartor. Liksom. Uh, så ja. att, uh, nej, vad kul. Du är inte den första ämnen som säger detta. Nej. Att uh, Under finanskrisen så valde jag att byta bana. Intressant reflektion. Mm, det är många som gjorde det. Och det, det, jag tror att det är väldigt viktigt att ibland göra det i livet, så att man, man får nya perspektiv och får nya insikter och så vidare. Och jag, hade inget, jag hade ju väldigt, väldigt händelserik tid under den tid jag var i NUK men du, du skall byta perspektiv emellanåt. Så är det bara. Mm. – mm. Ja, men Det är viktigt. Ja. Så att jag har bytt ett par gånger och jag har väl ett par byten till i mig, tror jag. Ja. Så ja. småningom. Här ja. jag ja, men nej, jag håller med om det. Så att det, men då har du varit egen konsult sen dess, och då, då, men du jobbar med samma typ av bransch, företag och så vidare? Ja, det har ju blivit det. Man kan väl säga att min lilla låda, den har tre tortbitar idag, om vi ska komma över på det jag gör mm. lite mer just nu då. Och den första är att jag, jag jobbar ganska mycket med coaching då. En av tortbitarna heter Senior Executive Coaching, där jag träffar då, eh, personer i ledande ställning. De, de är ofta vd, men de behöver inte vara det och försöker coacha dem genom att vi pratar om, vi träffas en gång i månaden och vi pratar om, i samband med frukost, och vi pratar om dig, vi pratar om ditt uppdrag och vi pratar om ditt team. Och så försöker jag då lotsa, eller vad ska vi kalla det, guida, vara en liten vägvisare, stigfinnare. Visst är det roligt att prata med människor om dem? Ja, det är otroligt. Det är därför vi sitter här. Ja, ja det är fantastiskt. Jag tycker det är, fan, det, det, ja. det, är det roligaste jag har gjort. Ja. Ja, och det är så rewarding och det är så, mm. det, det är så otroligt berikande. För att på samma sätt som man kan ge från sina egna erfarenheter och, och, och försöka få en, vara en problemlösare så får man insikter själv hela tiden. Och mm, man, man lär sig. Utvecklas som, som person själv, va? Man lär sig otroligt mycket ja, i samtal. Mycket. Ja. Jag är så glad att jag, jag har fått den biten. Så jag, jag har idag då en sex, sju stycken meddelade eh, motsvarande som jag jag jobbar med och det har varit, mm. uh, varit så under, hela tiden och det växer. Och jag tror att uh, behovet är stort och uh, jag tror också att den yngre generationen är lite bättre på att uh, ta hjälp mm. än uh, den som i alla fall jag tillhörde. För vi, vi var mer liksom fostrade att, uh, du, att ta hjälp, det var ett svaghetstecken. Mm. Mm. Sammanförde du dem någon gång? Ja, det har hänt. Det måste vara dynamiska möten. Det händer om, om tillfället ges, men ja. ges inte tillfället så, så gör jag inte det. Nej. Nej. Utan då, då behåller jag integriteten. Mm. Ja, men det är klart det måste vara viktigt att kunna hålla en silo. Ja, det så ja. så det, var, det var ett ben, ja. ja. Mm. Det andra benet då, det är utbildningsdelen kan man säga och där har vi ju då Chalmers som mm. kom till mig ungefär i den tiden just 2010 och frågade om att jag kunde uh, ta över den här kursen, eller starta den här kursen, Linjesjöfart och hamnar, som numera heter Liner Shipping and Ports för den går på engelska. Och uh, det har också varit jätteroligt, måste jag säga, uh, för att uh, här fick jag ju då som um, ett komplement till mitt seniora uh, kontaktnät en massa yngre människor som, som liksom bara ser det halvfulla glaset och aldrig det halvtomma glaset. Um, och, jag jag trivdes som dag är ett eh, enormt bra med mm. de här studenterna. Visst är det, och, det är kul att undervisa? Ja, det är fantastiskt ja. roligt. Det är fantastiskt och vi, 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 en liten anekdot här. Det var ju roligt, för, för du kontaktade mig någon gång för något halvår sedan och ville liksom, eh, träffas och prata. Vi borde väl eh, se om vi har något gemensamt och så där. Och så satt vi och så, ungefär i början av lunchen så, så nämnde du att jag undervisar på Chalmers. Jaha, gör du det? så jag då. Och så visade det sig att den kursen som du ger det är den kursen som går parallellt med kursen som jag ger på samma utbildningsprogram, Sjöfart logistik här på Chalmers. Så ni, jag vet att några av studenterna här, de lyssnar på detta, måste inse att jag och Lars kände inte till varandras existens förrän alldeles nyligen. Eh, vilket är rätt anmärkningsvärt, då, kan man säga. Vi kom på under lunchen att vi borde haft möte för flera år sedan, eh, men det hade vi aldrig. Nej. Nej. Så nu har vi det. Ja, har ja, vi det är väldigt, ja. väldigt roligt. Ja, känns väldigt bra. Ja, det, var, det var helt andra anledningar till att, till att vi träffades. Helt makalöst. Ja. Nu när jag är ute på många av de här shippingföretagen eller logistikföretagen så kommer det ju fram då en person som <laughs> vill kramas eller trycka handen eller heja mm. eller så där. Gamla elever. Ja, gamla elever och ja. Det, ja. det känns ju fantastiskt ja. kul. Och, och nu har jag till och med haft två stycken, som, eller tre tror jag, som jag, jag coachar som har kommit upp i den där den här liksom seniora mm. positionerna mm. och förhoppningsvis så blir det fler som gör det. Så att det är jättejätteskoj. Det går väldigt bra för många av de eleverna faktiskt, på det programmet. Man följer upp efter ett antal år. De gör fina karriärer. Ja, de gör mycket fina karriärer. Och Man får ju säga det att det gör ju vi också en väldigt stor insats, tycker jag, till arbetsgivarna som, som ger dem väldigt mycket bra material att jobba med. Då. Mm. När jag kom ut på den tiden så, så fanns det ju ingen, jag hade ingen kunskap överhuvudtaget, utan det var learning by doing. Va? Och Nu kommer de ut och är absolut inte fullfjädrade, men de har en bra grund och bra bas att stå på. Och Nu har jag en fråga. då du har ju sett internationella chefer i alla år och du jobbar med chefer nu och så vidare. och Du har själv då jobbat dig som du säger, att det var, det var inte samma eh, startblocken stod på helt andra ställen då än vad de gör idag. Har du märkt någon skillnad i ledarskap till exempel? Alltså det är en viss typ av person som orkar med det här, som du säger, då. du vill lägga av efter ett år och sen stannar du 20 år till. Eh, det är inte säkert att alla hade tackat ja till det eh, då, utan det krävdes nog att man var en viss typ av personlighet för att för liksom våga satsa så mycket. Har du märkt att eh, eh, det finns andra kvaliteter idag som värderas högre? Än, för då var det lite liksom, så ställ upp, work hard, play hard, som du sa då. Eh, jag antar att det är andra saker som värderas idag, lite mer. Jo, men så är det. Så är det. det, så är det. Och, och det har väl två sidor som precis allting annat, men den goda sidan är ju att man, man kan vara mer genuin och att, autentisk mot sig själv och, och, och våga säga ifrån att just för stunden så, så är inte det här rätt position i min, den tiden jag är i mitt liv. Mm. Utan jag har familj eller jag har andra åtaganden som just nu och då, då gör man det på ett annat sätt tror jag än man gjorde tidigare. Tidigare så, så bet man ihop och är det tysta så, så kanske man led lite grann mer. Va? Sen finns det ju folk som fortfarande kör den approachen naturligtvis, som, som lägger allt åt sidan och bara satsar på sin karriär, lägger familj och allting åt sidan. Och kommer de, lyckas de bättre? Jag vet inte, de lyckas bättre det, det, får nog, det är nog väldigt svårt att bedöma det. Men de, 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 de lyckas ju komma längre i karriären, så kan man kanske säga. Men mm. om det är bättre just för individen. Det Men om man ser de 20 sagt. tittar tillbaka och så börjar de liksom analysera sina val och så vidare. Då. Jag är inte heller så här, alltså det här är sånt jag funderar på. Mm. Jag är väl lite grann av den åsikten att resan är viktigare än målet. För mig personligen då. Alltså att inte, jag är inte den som sätter upp ett mål, om tio år ska jag vara chef där eller tjäna så mycket pengar eller sånt. Och sen får, får det kosta vad det kosta vill för att nå dit. Utan eh, jag gör det jag tycker det är kul. Och är det inte roligt så får jag göra något annat. Och det tror jag är den bästa vägen. Jag är inne med dig där. Så tror jag att det är. Ja, för det har ju inte alltid varit okej okay att nej. tycka så. Nej, det Utan man ska liksom, nej du ska göra det du blir tillsagd då. och så kan du följa en steg här då. Men många av de människorna som jag jobbar med idag och som jag inte ibland pratar med, de, de som varit väldigt framgångsrika, de, de säger att jag, det har gått så här bra för jag, jag tyckte det var så roligt. Va? Mm. Jag tyckte det var så skoj. Så är det ju. Ja, så är det ju. Då ja. går det ofta bra. Är det roligt så är det... Är det. Ja. Vi, vi, vi pratade om det när vi lunch innan här nu. Prata om det här med tidningar, branschtidningar och sånt. Hur man kan få studenter att konsumera den här typen av nyheter för att de ska läsa in sig på branschen och sånt. Och, och Då pratar vi just om det här med till exempel poddar, och YouTube och andra typer av kanaler. att eh, Om du upplever att någonting är väldigt bra eh, och väldigt roligt att lyssna på, till exempel som jag tipsar om den här digitala draken, då, den, den podden som är fantastisk om utvecklingen i Kina, vi mm. länkar till den, eh, då, då kostar det ingenting. Det är väldigt, det, du, du behöver inte liksom, kreditera din hjärna. När du, när du lyssnar eller konsumerar något som du tycker är bra. Utan du lär dig mängder på det du tycker är roligt. Men hade jag gått en kurs på ett universitet med föreläs mossiga föreläsningar och kurslitteratur kopplat till detta, då hade jag lärt mig mycket mindre, mycket mer ineffektivt och på mycket längre tid. Så att den här roligheten är extremt viktigt. Ja, Jag tror det. Ja. Att det. Ja, så under, undervisning, det har du hållit på med nu ett tag? Ja, det har hållit på med nu ett tag. Och uh... Parallellt eh, med det så har jag då mina egna utbildningsprogram eh, lite grann och det är ofta, jag, jag skrev ju en, en bok här för två, tre år sedan som eh, heter Attack och det handlar, en, eh, det handlar om en verksamhetsfilosofi där jag då tagit idrottens värld och eh, mina erfarenheter från det japanska affärslivet och så har jag bakat ihop det till ett koncept som vi då använde inom NUK som, som jag då var eh, idéskapare till. Och, och, som heter attack. Um, och I det så um, introducerar jag då företag att jobba med en verksamhetsfilosofi som jag tror är väldigt viktig att ha. De flesta har ju grundläggande värderingar idag. Det är två eller tre nyckelord och så kanske man i bästa fall låter det utvecklas till agerande och beteende och så vidare. Men man, man har inte den här grundläggande filosofin kanske uh, ympad in i företaget som, som då är dokumenterad. Och, då har jag um, försökt att formulera en sådan. Och Den behöver man ju inte ha när det går bra. Och idag är det ju högtryck på alla håll och kanter och företag ska ju tjäna pengar idag och göra det ordentligt. Annars är det något som är fel. Men Vi vet ju att det kommer en tid när det kommer att bli tuffare och då, då kan detta vara ett, en modell, ett verktyg att hålla i handen. Och, så det jobbar jag med en del och introducerar i företag och är det som bollplank och support och så vidare. Kan du förklara modellen? Kolla. Ja, eh, bokstäverna ATTAC står för, den första står för all engaged. Och det handlar om, handlar om engagemanget, det här med hur, hur skapar du tillhörighet och delaktighet i en organisation? Hur får du glädjen? Alltså, hur, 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 du som ledare, hur, hur, hur ger du förutsättningar för att skapa den här glädjen i en organisation som är grundgrunden ändå till, till engagemang och entusiasm? och Att, att gå den extra eh, milen kanske när det behövs. Mm. Uh, och det första T då det är target, target Optimization och det är ju det är målstyrning då, att jobba med en strategisk karta och kunna bryta ner det i, i sina beståndsdelar och uh, komma ner på individnivå och, och titta på personlig utveckling. Och Det andra T är uh, Teamwork, alltså collaboration, samverkan och då är det inte bara samverkan internt utan det är samverkan med kunder, samverkan med leverantörer samverkan med samhället, alla, alla stakeholders. Det andra A i attack är Attitude. Något som är jätteviktigt, då går vi tillbaka till individen. Vad är det, vad är det för attityder vi vill liksom understödja organisationen? Vilka, vilka vill vi vilka, vilka vill lyfta fram? Att, att, tålamod, att släppa taget, vara energisk och så vidare. Att prata om attityder. Och de två sista c då är naturligtvis Customer, då Customer Focus och cost Ja, Så det är två C-på slutet på attacken. Ja? Det var spännande. Jag har, jag har intervjuat, vi ska länka tillbaka till Johan Lange som jag intervjuade för ett par år sedan, som är en vän till mig, som, som har tagit fram ett eget koncept som heter LUCK. L -U -C -K. Det var komponenter, jag kände igen komponenter från de här, det är en ledarskapsfilosofi det också. Då. Den bygger på lean och den bygger på coachning och den bygger på lite annat. Jag tror att ni, ni skulle nog komma ganska bra överens <laughs> om ni träffades. Ja. Så att, Johan, det här är en uppmaning då, att ta kontakt med Lars. Mm. Ja, men vad roligt. Och, och den boken den skrev du för ett par år sedan sa du? Ja, jag åkte över faktiskt till London och låste in mig på ett hotellrum i ett antal dagar. Efter fyra dagar så ringde jag tillbaka till min fru och sa att det här går inte, det här blir inte bra, för jag kunde inte printa och jag är en sån här printoman och så vidare. Jag fastnade i det hela. Så att imorgon åker jag hem. Men så kunde jag inte komma med något plan hem och så var jag ute på kvällen och, och, mm. och det nog ganska sent. Och nästa morgon av någon anledning så bara så rann det ur fingrarna. Och så satt jag i fem dagar i princip på, på rummet. Och, och fick room service och så vidare och klistrade en massa lappar i, runt i rummet där med noteringar mm. och så vidare. Visst är det härligt när man kommer in i ett sånt stim? Ja, det är ja. underbart. Det är ja. ett riktigt flow. Var det. Så att, det var något av det jag har gjort, att skriva en mm. bok. Så det kan jag rekommendera till alla. Mm. Ja, verkligen. Ja, det, det, det. Vi länkar till den naturligtvis, för den kan man köpa, och, den kan man köpa. Ja, online. Så att det. Och sen det tredje tårt biten då i det jag håller på med det är att jag för stunden då är involverad i att sätta upp något som kallas för Shortsy Promotion Center. Jag har varit medlem eller styrelsemedlem i Maritim Forum ett antal år och Maritim Forum har då bestämt sig. Det är ju en lobbyorganisation för att stärka den maritima riktningen i, i Sverige. Och, eller en intresseorganisation kan man säga, medlemsfinansierad intresseorganisation är ett bättre sätt att säga det. Eh, och där eh, håller vi nu på att försöka återupprätta något som vi kallar för Short Sea Promotion Center. Det är alltså ett, eh, en, en focal point för att eh, få ytterligare samverkan mellan transportör, transportindustrins och varuägarna eh, till att lyfta gods från land till sjö. och eh, För internationella eh, transporter inom Europa. Inte, jag, jag fick för mig att det var inrikestransporter, alltså från Göteborg till Gävle. Att det Bo. kan lika gärna ta sjövägen som eh, på lastbil. Ja, och själva i själva begreppet i sig själv, definitionen av den, det är all intraeuropeisk trafik som sker eh, norr om Suez. Så det är tvärs över Östersjön? och över Östersjön, det är, ja. det, är, det är trafik från Turkiet till och från Sverige, från eh, Iberiska mm. halvön till och från Sverige, Mellaneuropa till och från Sverige. Mm. Så att, Men är det eh, samma som när man säger närsjöfart? Är det, samma, är, det, är det analogt när vi översätter det till svenska? Ja, det kan man säga. Närsjöfart och uh, short sh sh Närsjöfart är ju en uh, definitionsfråga var man geografiskt ska dra gränsen någonstans. Eller säger man kustnära? Är det en Nej, då är det kustsjöfart och det är ju bara mellan kustorter. Det var det jag var ute efter. Ja, ja. Just det. Mm. Men det här är med ett europeiskt perspektiv och här då försöker vi ju då att få de intermodala transporterna som idag sker, som alltid har ett sjöben i sig naturligtvis, som Sverige inte kan nås på annat sätt, att sjöbenet blir längre. Och jobbar med olika, på olika sätt att, att föra samman varuägare och transportörer, men också få med oss myndigheter. Eh, att skapa då de rätta förutsättningarna för att göra det här. Och eh, ekobonusen som introducerades förra året var ju lite grann vår making kan man säga. Eh, och eh, nu har vi gjort ett eh, eh, samarbetsavtal med Closer som är den innovationsplattformen i Sverige och eh, Svenska Miljöinstitutet och eh, Short Sea Promotion Center då med Maritime Forum som huvudman, jobbat tillsammans med Trafikverket för att vi ska finna eh, konkreta eh, metoder och hjälpmedel att lyfta gods mer från land till sjö. Och det kan låta relativt enkelt men... <här> Nej. Det, det, det är det faktiskt inte. Det är inte enkelt. Nej, det är inte enkelt. Men, Man kan vända på sånt och säga att det skapar arbetstillfällen. Ja, det gör det. det, gör det. Vi har på med detta nu mm. sedan i mars och, mm. och nu har vi haft ett antal varuegar-dialogmöten. Vi ska fortsätta med det. Mm. Och vi avser att försöka bli så konkreta som möjligt så att vi verkligen kan åstadkomma ett modalskifte till att få ett längre sjöben. Men det här är en lobbyorganisation också, eller är det en konsultorganisation? Vad är ni för slags djur? Ja, själva Shortsy Promotion Center har Maritimt Forum som sin huvudman. Ja, så det är en påverkansplattform? Ja, det kan ja. man säga. Mm. Kan man säga. Mm. Men vi vill försöka jobba med medlemmarna så konkret som möjligt mm. för att verkligen få till stånd den här överflyttningen. Det är katalysator, enabler, lite sån roll? Mm. Okej, okay. spännande. Jättespännande. Så att det här går en del av min tid just nu. Så att det här är de tre tårtbitarna. Så att jag, är, jag är ganska så Om, man, om det så att... man börjar med det sista du sa här nu då. Hur, hur stora volymer pratar vi om? Alltså för jag antar att järnvägssystemet, då som, det är ju det man skjuter in sig på främst, antar jag. Det är ju rätt trångt där på sina ställen. Och naturligtvis kan man frigöra det och köra sjövägen istället så sparar man ganska mycket. Jag antar att det inte är jättemycket extra i tid vi pratar om. Du tänker på tidsbesparingar? Tids... Ja, besparingar överhuvudtaget. Men tidsbesparingar måste ju vara en stor grej. Tidsbesparingar är en jättestor sak och eh, det är klart att eh, där har, om man från södra Europa där, så har eh, i vissa fall i sjöbenet eh, avsevärt mycket längre transitmässigt än vad järnväg och landsväg är. Det är ingen tvekan om det. Mm. Eh, landsväg med... måste vara det snabbaste? Landsväg är absolut snabbast. Mm. Uh, men uh, det, det, finns, det finns allt mer intermodala lösningar. Det finns från, exempelvis från Turkiet, finns det att du går sjövägen upp till Trieste och så kör du järnväg upp till norra delen av Europa. Och så länkar du över till, um, till Sverige den vägen. Mm. Uh, för någonting som vi ser, och det märkte jag ju inte minst när jag var nere och körde i Europa här nu i sommar, är ju att infrastrukturen är enormt belastad. Väginfrastrukturen är enormt belastad och mm. även järnvägsinfrastrukturen. Och vi såg ju det med den här tragiska olyckan nu i Italien. Och vi hade en olycka förra året i en tunnel i Italien också. Mm. Det var broolyckan alldeles nyss, ja. Ja, det var förra veckan. Ja, just det. Mycket tragiskt. Och, eh, det visar ju så oerhört sårbar eh, den här varuförsörjningskedjorna är och att vi måste försöka lyfta ut mer gods på, på sjövägen. Mm. Eh, men då har vi problematiken med eh, transittider. Vi har problematiken med frekvens i vissa avseenden. Och vi har problematik med att vissa av de stora rederierna har ökat upp sitt tonnage storleksmässigt så mycket så att frekvensen har blivit sämre. Ja, för det är en trade-off där. Ja. Stort fartyg, låg frekvens, små fartyg, högre. Eftersom det tar lång tid att lasta lossa och man vill fylla dem. Och, ja, Det ja. hänger ihop. Mm. Men vi vill försöka bli som, som sagt så konkreta som möjligt, så vi har dialog med väldigt många varuägare nu och försöker titta på Både alternativa kalkyler, vi tittar på ekobonusens effekt, vi tittar på den miljömässiga delen, vi kopplar den till ägarnas hållbarhetspolicy mm. och så vidare. Så att jag har ganska gott hopp om att vi ska kunna gå framåt här. Mm. – Ja Spännande. Och som sagt var, jag tror att, att ska man klara... Nu, nu prognostiseras det ju en ökning av transportefterfrågan. Ska man möta den, då får man mobilisera alla krafter man kan. Eh, tror jag. Eh, Sjöfart är underutnyttjat eh, idag. Ja, det finns, finns ju stora potentialer, outnyttjade potentialer. Mm. Och Det kan man inte säga om de andra transportsätten i stor utsträckning. Så att vi har en väldigt stor fördel där. Mm. Men det finns ingen brist på utmaningar. Just det här med transportsätt. När jag, när jag, vi pratade om det på lunchen också. När någon frågar mig vilka är de fyra trafikslagen så är det ju sjö, flyg, land och väg och järnväg. Men du tänkte på fyra helt annorlunda när du tog upp det i din kurs, eller hur? Ja, alltså den är inte modala biten, då pratade vi där med barge och vi pratade feeder, vi pratade järnväg och vi pratade väg. Ja. Vi, vi, vi hade inte med, hade inte med luftalternativet. Ja. Och du kallade det för de fyra som sportsätten också, vilket är ja. lite intressant. Du hade med prom då. prom, prom ja. borde man ju ha med. Inre vattenvägar finns ju inte i Sverige ja. att tala om egentligen. Ja, Men det man pratar om, den här kustsjöfarten, det är ju att jämställa med inre vattenvägar. Eh, regelmässigt är det väl också så, och vilka typer av farkoster och annat, kan jag tänka mig. För där har vi, vi har ju lång kustlinje och vi har ju ganska stor potential där tror jag, i Sverige. Ja, vi har, vi har väldigt många hamnar som har potential. Mm. Så att, Även hamnar som idag inte har så hög beläggning. Skulle kunna ta emot den typen av trafik. Så att, nej, och det tittas ju ganska mycket på det just nu, naturligtvis. Så fort det finns pengar i något så, så, så naturligtvis. Du nämnde att du har jobbat med hållbarhetsarbete mycket. Vad är de stora trenderna där i världen? Du har ju jobbat internationellt. Ja, det är svårt att peka på någon speciellt stor trend där, men att det som skiljer sig väldigt mycket från när jag jobbade det är ju att idag har vi, vi har HR-organisationer nästan varje företag har, som har lite ambition i alla fall, någorlunda storlek. Så som jobbar väldigt mycket med de sociala bitarna. Jag tycker att det är med psykisk ohälsa på arbetsplatsen och så vidare är ganska så allvarligt. Och idag finns det en större, man större och en bättre självbild tror jag hos företagen att man måste jobba i förebyggande syfte med igen då ledarskap och organisationen. Mm. För att undvika de här, de här mänskliga tragedierna som det då är många gånger. Uh, när, när individer inte, uh, inte längre orkar helt enkelt. och Disponera sina resurser på ett bättre sätt. Och sen är det klart att miljömässigt sett så måste man ju säga det att miljön har ju vunnit fotfäste också de senaste åren på ett, uh, på ett väldigt hälsosamt sätt. Och idag är det ju ingen som längre liksom ifrågasätter det vill jag påstå. Om man är av någorlunda uh, sansad. Utan miljöbiten är ju fortfarande en väldigt, väldigt viktig del i eh, transport och logistik. Mm. Och Här har vi ju på sjösidan väldigt mycket att fortsätta att göra. Vi har ett jättestort eh, globalt svaveldirektiv som ska implementeras som är en stor utmaning. Vi har, vi har på ballastsidan eh, nya resolutioner som har kommit in och eh, så på miljösidan och eh, på den här HR-sidan skulle jag vilja säga att där, eh, där har du då sådana saker som, eh, eh, ja, jag stannar nog där. Det är intressant, för det är så stora organisationer. och Det är så enormt mycket, till exempel, bunkerolja vi pratar om, som ska då ner med en svavelhalt under en viss... alltså Det är väldigt stora förändringar i omkringliggande system, tack vare detta. En annan sak som påverkar hela världen, och som vi inte har pratat om alls än, det är ju digitaliseringen, mm. som jag vet sköljer igenom shippingindustrin just nu. Vad pratar man om där mest? Är det blockchain till höger och vänster nu, eller? Ja, det kanske det inte är. Alltså den här industriella revolutionen 4.0 som vi är på väg att gå in i här, mm. den, eller är inne i utan att vi märker det kanske. Den innehåller ju en massa olika aspekter som automatisering och, och 3D och artificial intelligence och så vidare. Men blockchain är väl ändå den faktorn som känns tyngst, tycker jag. I alla fall för stunden, när vi pratar om det nu. Mm. Som en enabler. Och jag tror att blockchain hade kommit lite, lite längre på transportsidan om inte är för att den finansiella sidan i världen har sugit upp så mycket av blockchain expertisen Man ska ju ändå komma ihåg att bakom varje transporttransaktion så ligger en handelstransaktion. Och bakom varje handelstransaktion, eller i varje handelstransaktion, så finns det ett eh, finansiellt element och en bank inblandad. Och det är klart att eh, idag så, och det senaste året, så har ju blockchain för bankerna blivit en eh, både en hot och en möjlighet. Och, jag ritar ju om många kartor. Jag ritar om otroligt många kartor. Och mm. Det ska vi ju veta om och lite ödmjuka att transport och logistik kommer att och bli en konsekvens av det som händer på den finansiella sidan eller det blockchain, tror jag. Eller gå hand i hand med det möjligtvis. Mm. Så, Men, så är det en blockchain. av de stora potentialerna som jag redan från början liksom tog för, nästan för given med blockchain-teknologin när jag hörde om teknologin och förstod att den hade applikationer utanför bitcoin, då. Det var ju det här med att, att faktiskt ha ett sånt trustless system där ingen behöver lita på någon annan men alla litar på systemet. Och det finns ingen, ingen, clear, inget clearinghouse i mitten utan systemet i sig är byggt för att inte kunna riggas. Mm. Och det är ju enormt tilltalande när man pratar om digitalisering av en bill of lading till exempel då. Som är ett notoriskt krångligt dokument med flera funktioner och så vidare. Så att shippingindustrin är ju så gjord för tycker jag. Eh, applikationer. Och Det har ju andra sett, IBM, och Marsh och andra. De har ju liksom kommit ganska långt nu. Eh, så där. Men sen pratar vi om, om eh, övrig digitalisering eh, kopplat till anlöp till exempel. Eh, single window eh, och allt sånt. Det måste sparas enorma mängder administration i rederivärlden och i speditörsvärlden tack vare eh, alla dessa, um, till exempel single window utvecklingen. då. Har du varit med? Nu vet jag att du, du lämnade rederiet för ungefär tio år sedan. Mycket av den här utvecklingen har ju hänt sedan dess. Men har du, har du haft möjlighet att observera? Kanske till och med vara med på något sånt här? Nej, det har jag väl inte gjort. Jag har följt det lite perifert här men det är ju inget tvekan om att det här har en enorm utvecklingspotential. Sen är det ju så här att Hastigheten i det här är, tycker jag, är ganska svårbedömd. För att vi har många gånger inom shipping sagt att, Oj, då, jag kommer ihåg redan på 80-talet, då, då kom något Bolero-projekt och det skulle vara EDI. Det var det ena mm. med det andra. Alltså, nu, nu ändras allting, va? nu blir det liksom ett paradigmskifte här och, och det skiljer ä, agnarna från vetet. Och så har det inte riktigt blivit på det viset. Så att... Ja, jag är väl lite, lite mer försiktig nu än vad jag var lite grann tidigare hur, hur snabbt mm. det där kan gå. Och vi, vi ser de här exemplen på cyberattacks som, som Maersk råkar ut för. och Uber råkar ut för sina olyckor med autonoma bilar eller halva autonoma bilar. Och det, det sätter tillbaka industrin ett, ett, ett rejält tag. Va? Ehm, så jag är inte riktigt lika säker på att det går så fort som många andra tror. Men, men visst, hela digitaliseringsvärlden är en, det är en ny era. Ja, visst är det det. Alltså, alltså, transaktioner som inte är digitala idag, de kostar ju alldeles för mycket. Eh, så kan man väl säga. Så att det, nej, jag vet att jag, jag har på min lista, eh, som jag inte har intervjuat än, så kommer Mikael in att prata om Sea Traffic Management. Och Det är ju typiskt ett sånt koncept för att hantera allt det där komplexa kring fartygsanlöp. Eh, så det ska bli kul att höra på det. Eh, om man då ser eh, till exempel utvecklingen vad gäller ombordpersonal så har ju den också gått ner. Alltså det har hänt stora saker eh, på bemanningssidan Bara de sista 20 åren. egentligen eh, Hur många finns kvar på våra fartyg idag? Hur många, hur, hur många väljer att gå till sjöss? Mm. Hur många stannar kvar på fartygen? Och hur många behövs? Snart har vi väl förelösa fartyg? Ja, eh, även där tror jag att det tar lite längre tid dock än vad många kanske spekulerar i. Eller någon i. maskinskötare eller något. Men, men eh, alltså, trenden, är ingen om. trenden är det ingen tvekan om. Det är bara frågan om hastigheten. Mm. Eh, så att, eh, så är det. Eh, säkerhetsaspekten dock är ju någonting som, jag menar vi i de japanska rederierna och, och alla med dem vill jag påstå, att de sätter säkerheten först. Så att eh, den här typen av stora fartyg och den här typen av hårda väder som existerar. Jag tror inte man ska, man ska inte underskatta komplexiteten i det. Det finns ju olika säkerhet också. Du har säkerhet mot brott också, ja. som inte är obetydlig faktor om man befinner sig på vissa ställen. Hur stort problem är det? Har någon bild av det med, med pirater? Ja, det är också så som man viftade bort för ganska så länge sedan, men den, den har inte heller försvunnit. Den, den finns ju där fortfarande. och Alltså de värsta piraterna finns väl nu bakom skrivbordet egentligen på cybersidan. Mm. Eh, där man kan tänka sig många olika hemska scenarion och det som hände med var Bara den enskilda incidenten kostade någonstans mellan 3 och 500 miljoner dollar. Och ransomware. Ja. Mm. Så att eh, det, är, det är ju enorma, enorma, enorma... Mm. Jo, men så är det. Eh, alla system har sina akilleshälar naturligtvis. Eh. När du var aktiv i rederinäringen, var det då man började prata om slow steaming eller kom det senare? Vi skrattar. Ja, <laughs> det det kommer i den kom, vevan ungefär. Lite senare kanske det gjorde det här mm. dock. Men det håller ju på att introduceras nu igen för nu har ju bunkern gått upp så fruktansvärt mm. och det har ju visat sig att de här stora fartygen, det är väl någonting som var, var intressant att följa under min tid. När jag började så var liksom storleken på de fartygen, det är, är fide fartyg idag och De har blivit enorma och nu tar vi 20 000 plus containers och så vidare på de största fartygen. Samtidigt då så har det drivit en konsolidering då, så det har blivit en enorm utslagning så nu finns det ju egentligen bara sju stora rederier fördelade på tre allianser på linjesidan kan man säga. västöst och De sju stora företagen är ju dessutom många av dem familjeägda eller familjekontrollerade eller familjeinfluerade. Så att äh, storleken här har ju då i sin tur drivit äh, kvalitetsförsämringar faktiskt. Äh, det har blivit äh, äh, sämre äh, reliability, alltså tillförlitlighet. Ja, för när du säger kvalitet menar du inte eh, transporttid, utan du menar tillförlitlighet? Alltså, eh, ja, även, även transporttiden har ju genom eh, slow steaming då som man mm. introducerar genom att bunkern första gången stack iväg så mycket, har ju blivit väldigt, väldigt mycket längre. Så att från att ha varit kanske 30 dagar Shanghai till eh, Göteborg så är det numera nästan 40 dagar eller mer. Mm. Att de här större fartygen och de allt färre företagen har inneburit egentligen en, en sämre tillförlitlighet och längre transittider och det var inte riktigt vad man hade tänkt sig. Men det har varit nödvändigt för att kunna hålla kostnad, kostnaderna nere. Och nu börjar man med ny slow steaming faktiskt för att de, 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 resultaten för de här återstående rederierna är fortfarande så nedslående så de måste ha kostnadsreduktioner. Och då får man stoppa in hellre ett fartyg till och så får man dra ner på speeden och så blir det längre transitider igen. Ja, mm. för till slut hamnar man ju där att man behöver fler fartyg. Ja, för e då. Det. E och fördelen med det är ju att då kan man få bättre reliability, så det blir pålitligheten lite bättre och man mm. kan hålla tiderna. Idag så är ju en av linjesjöfartens stora dilemma, det är att man har så dålig on time performance. Alltså att e det är så få fartyg som håller sina tidtabeller och det är sådana stora avvikelser. Om man flyger Ryanair någon gång så inser man att de, de, de spelar en fanfar varje gång jag har varit med om detta när man landar. Och Så säger de sig själva, vi är the on time airline och de kommer alltid lite före tidtabellstiden. Det beror ju inte på att de är så himla snabba. Det beror ju på att de har ju tagit i sin tidtabell så att de kommer alltid att överträffa kundens förväntningar. Det är väldigt smart. SJ, jag kom, ja, häromdagen kom jag kvart för tidigt till Göteborg från Stockholm med SJ. Ja. Eh, och det var på grund av att en massa banarbeten nu var slut, som de hade tagit höjd i, eh, i tidtabellen för. Så mm. att helt plötsligt kunde de bara blåsa igenom och slapp vänta in andra tåg. Och sådär. Mm. Eh, och, eh, små trick. Ja. Eh, ja. Sä, säger man 50 dagar, då då blir kunden positivt överraskad om det i snitt tar 48. Ja. Eh, naturligtvis. Eller så byter kunden och så tar han ett annat eh, transportsätt. Ja, det kan man Men om det är Shanghai, liksom, jag antar att de flesta gav sig in i samma slow steaming. Eh, för att det, det är så mycket pengar det handlar om. Eh, ökar du hastigheten på ett fartyg så ökar du bränsleförbrukningen med eh, uppåt i tre. Eh, motsvarande. Så att, eh, det är enorma besparingar bara att sänka farten några knop. Att, eh, det är klart, det ligger ju. Det är hydrodynamiken talar sitt tydliga språk där. Verkligen. Ja. Eh, Tror du att vi kommer att se ännu större fartyg än de här 20, 20 000 TU? Det kommer vi nog att få göra marginellt, något lite större fartyg kanske, men eh, jag har sagt det här tidigare och haft fel, så jag kanske ska vara försiktig nu. Men eh, jag, jag, jag tror att man har, vi har nått till en viss, eh, kanske en viss eh, gräns här nu som går... De blir aldrig fulla. Det kan de inte bli. Eller? De blir aldrig fulla. Nej, jag såg att nu slog man rekord här, jag tror att var marsk. man man satte rekord på 19 038 så hade man lastat. Men hur många av dem var tomma, som bara uh, behövde flyttas? Ja. Det vet, uh, nej, det vet man inte heller. Nej, det vet man inte heller. Men uh, uh, jag tror inte att det är storleken längre som kommer att uh, vara så uh, avgörande. För nu har vi fått uh, stor del av den här konsolideringen gjord, utslagningen gjord här, utan det kommer att vara andra saker. Och Det, det tycker jag Mersks policy eller strategi visar på, att man, uh, man nu gör en vertikal uh, integrering på ett helt annat sätt istället för att ha sina Istället för att ha sina organisationer eh, ställda parallellt så ställer man dem på varandra och så erbjuder man kunden en eh, varuförsörjningskedja genom sina egna företag. Alltså det är en one-stop shopping-tänk? One-stop shopping, ja. Ah, okay. Och det gör man för att man också tror att den, eh, den digitala utvecklingen, inte minst blockchain, ska vara den enablen. Eh, så, så man gör ju en väldigt, väldigt kraftfull satsning på detta. Mm. Uh, och Det tycker jag på sätt och vis är väldigt roligt att vara både svensk och skandinav för även om Sverige inte har något stort containerrederi kvar så har vi, har vi Maersk som är världens största container i alldeles, alldeles i våra vår närhet och vi har Valenius och vi har Willemsen som Mm. Tillsammans erbjuder vi kanske den största ro i världen. Och så har vi Stenaline Line som är kanske världens största färjerederi. Jag är inte riktigt klar över storleken där. Ett av de största i alla fall. Så, så, så att, tittar vi ur ett skandinaviskt perspektiv så är vi ju väldigt, väldigt långt framme. Mm. Mm. Jo, vi är en sjöfartsnation. Äh, definitivt. Eftersom ja. vi, som du sa, vi är tvungna, vi är en ö i, ja. i allt väsentligt. Så att vi är tvungna att vara en sjöfartsnation. Men vi är inte en handelsnation. Om man jämför oss och eh, Danmark eller, eller Nederländerna. De är ju i, i mångt och mycket två handelsnationer utan egna naturutgångar. Mm. Eh, medan vi sitter på vår skog och våran malm. Mm. Eh, det, det här är en teori jag har. Det har format våra, våra nationella särdrag ganska så mycket. Mm. Vi har inte alls samma syn på handel, avtal, långsiktiga förbindelser. Vi har väldigt mycket mer långsiktiga förbindelser, långsiktigt tänk, än de typiska handelsnationerna. Mm. Det är min, min personliga teori. Jag vet inte om du som har jobbat internationellt och har sett det. Det finns ju olika särdrag naturligtvis. Det vet ju alla som jobbar internationellt. Jo, men Jag delar uppfattningen. Jag tycker det är, det är ganska mycket spot on där med Danmark och med Holland som är väldigt mycket affärs och tradingorienterade och har varit det över historien medan Sverige då har varit något annat med mer, som du säger, då, skog och malm och så har vi då ingenjörskunnandet och sådär. Hur är Japan? Ja, Japan har ju nästan inga råvaror. Alltså Nej, till, det är också en handels... De, ja, det är också en väldigt handelsorienterad nation egentligen. Från det att de öppnades då i mitten på 1800-talet så har de blivit det. Um, så de är ju extremt uh, handelsorienterade. Och produktion och, naturligtvis också. Naturligtvis, och mm. det är ju där deras starka sida har varit. Mm. Framförallt långa produktioner. Om man nu ska blicka framåt, uh, hur, hur långt vågar du blicka framåt? Uh, du har ju ett långt historiskt perspektiv. Uh, ja, jag tycker att det är... Det är inte så lätt att blicka framåt med, en, med någon speciell säkerhet utan komplexiteten i den här världen eftersom vi är inne i en ny era. Den, den, den är svår och jag tycker inte den kan mätas på, genom att jämföra heller med kanske historiska händelser så som det var förr. Man pratar nu om Converging Technologies när det då är flera olika tekniker som sammanstrålar mm. och så blir det någon slags explosion. Då. Um, idag har vi ett digitalt samhälle och vi kanske inte ska jämföra det med de sakerna som hände här för man ibland säger att när vi gick från hästar till bilar. Men det kanske inte är samma trigger points riktigt utan vi glider sakta in i det här på något vis och vi är redan inne i det delvis. Just när det gäller linjesjöfarten så tror jag inte att den fysiska delen kommer att ändra sig så där förfärligt mycket. Jag tror att vi kommer att ha kvar våra containerfartyg, våra containerhamnar och vi kommer att ha kvar den fysiska strukturen. Men när det gäller processerna så tror jag att vi kommer att se, och aktörerna, så kan vi få se våldsamt stora svängningar. Beroende mm. på vem det är som kan applicera ny teknik och klara det under ett bra ledarskap på rätt sätt. Kommer Google att köpa fartyg? Svårt att tro det, men osuret är bäst. Mm. Jag svårt att tro det. Jag vet ju att de här sju företagen som jag tittar väldigt mycket på nu som liksom finns runt om i världen som är de här återstående linjerederierna, de, de håller var och en på att försöka transformera sig till några helt andra eh, organisationer än vad de har varit. Eh, genom att de samarbetar med helt nya nytänk-organisationer, erbjuder massor med nya tjänster i eh, marknaden. Och verkligen gör allting för att inte eh, bli ett, ett facit, så att säga. Som alltså blir överkörda mm. utav en, en, en ny slags våg som kommer. Jag tror att eftersom en del av de här företagen är, är familjer också, det är, liksom, det är deras bread and butter, de, de är desperata att överleva och det kan göra att de, att de klarar av det. Mm. – Konsolidering är ju också ett sätt för, för de som inser att de inte har tillräckligt e, mycket egenkraft att uh, bli en del av något större. Uh, och därmed, alltså, den, de familjerna kan då göra en exit och kanske välja att göra något annat med sina, sina tillgångar. Då. Och de här stora, då, de, klart de blir ju jättestora och då får de också muskler och kan göra grejer som IBM har gjort med mesh nu. Med blockchain till exempel. Det, mm. det, det krävs en viss storlek för att kunna göra något sånt. Mm. Definitivt. Det kan väl säga att den här nationella inflytandet som finns i vissa rederier är lite oroväckande. Vi har ju, vi har ju det kinesiska rederiet som nu har svålt ett par andra rederier och som naturligtvis då drivs framåt med en helt annan måttstock och på ett helt annat sätt än vad de andra rederierna gör. Och det finns väl anledning att ha en viss oro för det. Mm. Kina överhuvudtaget som ekonomisk kraft. Som sagt, lyssna på digitala draken som jag har länka till här för den är otroligt bra och det är en ögonöppnare. Verkligen. Du Lars, vi har hållit på i, i princip en timme nu. Tiden går väldigt fort när man har roligt. Tack för att du kom och tack för att du var med. Vi ska faktiskt gå på några av varandras föreläsningar nu här när vi har kurs samtidigt. så Vi ska, vi ska make-up for past. Ja, <laughs> Lite grann så. Ja. Och tack till dig som har lyssnat, som vanligt. Det finns otroligt mycket kärlek i mitt hjärta för alla er som lyssnar här. Det hoppas jag att ni förstår. Gå gärna in på logistikpodden.se och se vad du tycker. Det finns en liten enkät där. Eller lämna ett betyg på Itunes eller Stitcher. Ha det så bra. Vi hörs. Logistikpodden